och välkommen till Morningstar. Idag är jag på Drottninggatan i Stockholm. Nu börjar det bli kväll och klockan är snart 8. Men fortfarande så är det ganska många människor som går på Drottninggatan. Vet du? Ja, det kommer en annan där bakifrån. Men alldeles nyss kommer till ett gäng, jättemånga var. Vi tror att det var en skolklass. De var på väg någonstans. Kanske att de var i 16, 15, 16, 17 års ålder sådär. Men innan idag var det precis knökat fullt med människor på den här gatan. Och tänk att alla de människorna, det är ju liksom inte bara en folksamling, utan alla människorna i den här högen av människor är ju en speciell människa. Och den människan tänker saker, tycker saker, är ledsen, är glad och så är ju en speciell människa. Alla de människorna är ju jätteviktiga. Ibland kan man tänka att man bara är en i högen och inte betyder så mycket. Men varenda en är jättevärdig och viktig för Gud. Och Jesus, han har dött för alla de här människorna. Det är inte så att han dog för en hög människa, utan han dog för dig och för mig och för de två som precis förbi här. Och det är ju så viktigt då att alla människor får höra talas om Jesus. Det kommer bli en massa människor som bara vet att han finns, kanske men inte riktigt bryr sig. Så vi måste vara noga med att vi får berätta för andra människor om vad vi har sett och vad vi har hört. Så sa jag en gång, det var Petrus och Johannes. En gång så var de på ett ställe och så sa några till dem så att ni får inte prata om Jesus. Men då sa de, alltså vi kan inte låta bli att tala om vad vi har sett och hört. Och om du har sett och hört om Jesus, då kan du berätta om honom för andra människor. Precis som jag gör nu. Det är bra. Ha nu en bra dag så får vi hjälpas åt att berätta för alla människor om Jesus. Hej då!